Jag kan tänka mig att de flesta av er aldrig har båtpimplat abborre. Och i den här filmen så ska jag visa er exakt hur man gör. När jag båtpimplar abborre då använder jag mig av ekolod med en givare på en arm som är på sidan av båten. Och sen kör jag elmotor i fören, så har jag en fjärrkontroll där jag kan styra elmotorn. Då letar man upp helt enkelt individer på ekolodet. Ofta så är side vision, alltså den vyn på ekolodet där du ser ut på sidorna, en stor hjälp. Just för att du kan hitta fisk som står i området. Sen åker du in på den och försöker få lite bågar och lite kontakt på 2D. Som är vyn som är rakt under båten. Och sen släpper du ner balanspilken bara rakt ner och stannar oftast kring mellanvattnet eller lite närmare själva bågen om den är närmare botten. Och sen så märker man ganska snabbt om det är mycket abborre eller om det är enstaka fiskar som är i området. För att abborren är nyfiken, så den kommer fram till balanspirken och börjar kika och följer gärna med upp. Det är inte alltid den hugger direkt. Får jag en fisk som reagerar på balansan, då går jag sakta upp med den mot ytan igen. Och då följer den oftast efter. Ofta kommer hugget när du är på väg uppåt. Så det kan vara en sjukt effektiv metod och jäkligt spännande också, framförallt att se på ekolodet när fisken rör sig mot betet. Det jag använder mig av när jag kör är större, lättade balanspilkar. Och sen kör jag en ganska lång tafs, en hel spölängd tafs i 0,50 fluorkarbon. När du kör sådana här balanspirkar som är 10 cm eller större, så selekterar du också bort småfisken. Småfisken hugger inte på de här stora. Fick en reaktion här på ekolodet. En abborre som följer efter. Stannar den upp. Oftast behöver man inte göra stora ryck alls. Sen när man inte får en reaktion, om fisken går ut igen, så kan man gå ner lite på den eller göra lite lockryck, så brukar man få upp intresset igen. Nu kommer det fler fiskar här. Det är ganska mycket abborre under båten just nu. Man kan tycka att det är men det är mycket fisk på lodet och det borde vara så att man bara får småfisk på det här, eller att hur vet man att man får stora. Men hela tricket med det här fisket är att fiska med större balansare och nöta, och sen tycker man men de hugger ju inte, de följer bara efter. Men oftast är det småfisken som följer efter, och rätt vad det är så stöter du på ett stim med bättre fisk, och då smäller det. Vi byter plats nu. Jag tror att det var ganska mycket småfisk på det här stället, så vi drar till ett annat ställe och testar och ser om vi kan hitta lite större fiskar där. Nu kör vi. När man båtpimplar så behöver man egentligen inte något speciellt spö. Du kan köra vilket multi- eller haspelspö som helst. Men det jag kör är ett ganska kort multispö med mycket ryggrad. Och det här är ett kort, alltså det är 5,5 fot bara. Och så har jag en rulle på det. En Mega Force från Daiwa med sån twitching bar, som gör att jag kan ta upp linan och hålla spöet med en hand. Vilket är jäkligt smidigt, för när abborren kommer och börjar jaga betet så vill man ju lyfta betet mot ytan. Och då gör jag det med hjälp av twitching baren. Och just att man vill ha ett kort spö, det är för att jag vill komma nära givaren när jag vertikalar. Så att betet syns vid givaren. Och framförallt också när man väl får ett hugg så vill man kunna driva in krokarna på ett bra sätt. Och då ska man inte köra för mjuka grejer. Så det är en klockren utrustning till det här fisket. Båtpimpla är ingenting du behöver göra hela dagen, utan du kan komplettera det här med din andra utrustning och jigga på som vanligt och köra andra beten. Och när du väl får läge, men då droppar du ner balanspirken och kör. Men då är det viktigt också att man har koll på alla grejer, att du har givaren på rätt ställe och riggar upp båten för att kunna båtpimpla. Ja, det där var en riktigt fin abborre. Men det är så det är med fiske, och man fiskar stort och man fiskar i trögt när det är kallt i vattnet. Det är liksom, vi har haft 10 stycken idag som har följt med hela vägen upp till 2 meter under båten utan att hugga. Och det är abborre, 100%. Men de vill inte hugga, och det är så det är. Då får man hitta på något. Det är kanske det jag ska göra. Byta bete. Också en väldigt fin betesliknande jigg. Får vi se om de vill ha den istället. Vi får se om vi kan väcka liv i den här abborren som står nära botten. Väcka liv i de döda. Inte det lättaste alla gånger. Klockrent hugg var det. Lyfte
hela balansen rakt upp. Jag kunde inte göra någonting. Jag försökte sätta kroken och då var den inte där längre. Bytte färg och då högg det. Sen är det väldigt svårt att veta. Det där kan ju varit en gädda. Eftersom jag fiskar abborre så vill jag ju tro att det var en abborre. Det är faktiskt så när man fiskar med lite större balansare och fiskar stora abborre. Det är inte bara ut och hämta dem. Sen räcker det med att man landar någon fin abborre så är ju dagen räddad. Där satt en borre äntligen. Den här trixade jag med fram och tillbaka, upp och ner, säkert 5-6 gånger. Sen klippte den. Jag har haft så trögt fiske idag. Men här var en, den är ju inte stor alltså. Men den var med alltså upp och ner, hela vägen upp 2 meter under ytan, ner på 10 meter och så fortsatte det så fram och tillbaka. Kul, ett napp i alla fall. Nu går den tillbaka. Dagen är tvärs slut, mörkret är här och jag hoppas att du har gillat filmen och framförallt blivit sugen på pimpelfiske från båt. För det är sjukt effektivt. Jag tycker verkligen att man ska ha med det när man fiskar insjö och lite djupare fiske efter abborre när det är kallt i vattnet som en del av sin utrustning. Och jag hoppas verkligen att du prenumererar på kanalen och likar den här filmen om du gillar den. Vi ses nästa gång. Ha det bra!